Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny match här på min kanal. Hej Softis, du laggade lite där. Alltså gjorde jag det? Ja, du rök till där. Ja, jag kunde inte plocka upp guld där, kände jag. Nej, det är för tungt. Ja, det väger en del. Gud vad långsam den här spånen var idag. What the F? Får vi uppgradera den då? Kanske Eidza-ep. Vi är rosa idag. Jaha. Jaha. Ja. Vet du vad vi ska göra idag? Vinna. Största basen ever. Sjukaste basen någonsin. Ja, jag såg att det var någon som länkade på Twitter att de hade gjort en sån bas som vi mötte en gång. Ja, och de hade vunnit. Ja. Ja. Så, alltså, då måste vi uppgradera spånen som fasen. Ja. Så att det... Oj, hej. Oj, de har inte börjat bygga. Kom en softis. Nej. Vi tar ut dem. Men har du ull? Nej, jag har bara 13. Nej. Köp lite ull. Ja, jag förstod det. Kom här. Så idag ska vi latcha lite. Ja, det kan vi absolut göra. Vi ska försöka göra någonting som vi inte har gjort innan kanske. Nu bygger de in sängen. Åh, herregud vad långsamma. Ska jag köpa en TNT då och spränga skiten? Ja, gör det om du kan. I can. Tror jag. Om vi har guld här. Här. Och pup. Skynda dig. Jag kommer. Nej, men jag kommer inte komma upp där. Jo då. Ja. I fix. Nu kommer jag komma upp där. Och... Får du skynda dig. Hopp. Let's do this. Kom igen nu. Attackera. Hejsa. Ta det. Jävlar! Ta den du. Jag var klantröv. Borta. Du sprängde ut dig själv. Jag tänkte så här, det här klarar jag. Så nära behöver man ju inte vara. Eller så långt ifrån kan man ju vara. Det kunde jag inte. Nej. Jag tänkte, det här är ju ganska långt bort. Så, nu är de döda. Så bara, fupp, så flög jag rätt ut från kartan. Det var inte så bra. Hur gör vi det här? Undrar om jag laggar. För att de lyckades inte slå mig överhuvudtaget. Men jag sa ju att du laggar lite. Jag strafade runt dem och dödade båda två. De bara stod och slog i luften. Ta med dig lite iron and shit där bortifrån. Ja, I did. Kolla nu ska jag börja med sandstone här. Okej. Okay. Ooh. Sandstone? Jajamän. Är inte det lite väl? Vadå? Klient. Nej, men det här är ju bara själva... Det här är ju bara själva muren då. Muren? Det här var muren. Självaste muren. Kolla på de som är till höger om oss. De har ingen bra säng. Eller inbyggd säng. Nej, det har de inte. Ska vi... Det är lite långt dit, är det inte då? Vänta nu. Vilka är det? Vilken färg är det? Det är vit är ute. Mm. Okej, GG. Ah, då så. Då behöver vi inte tänka på det. No problem. Oj, så... Det är bara tre sängar kvar. Ja, men vi som skulle göra världens största mur. Ja, men det är fortsätt du. Ja, det... jag ska fortsätta. Det ska jag meddela dig. Jajamän. Hopp. Jag samlar diamanter så vi kan uppgradera forgen igen. Jajamän. För ska det vi ha något, behöver ska vi ha något vi mer än bara forge? Ja, alltså. Det var en till borta. Vad är det som händer? Vad fort det går. Den andra dagen då vi faktiskt inte ska köra... Seriöst. Ja, seriöst. Då går det jättefort här. Då gör du med din gröt. Då går det skitfort att få bort allting. Ja, jag märker det. Och ingen attackerar oss. Nej. Nej. Det är perfekt, för då kan vi latcha vidare. Ja, jo. Visstligen. Då kan vi ju bara latcha. Och så är det någon annan som spelar in en video här och bara, sjukaste basen någonsin. Fattar du? Du skulle sett vad de gjorde. Helt sjukt. De byggde in hela basen! Kan du göra lite balkonger och grejer? Ja, det borde jag faktiskt göra. Nej, men då kan de ju landa på dem. Det är inte så bra. Ja, det är fan sant. Det är bättre att man gör helt släta väggar så det blir som du... det blev för mig. Ja. Så att jag hoppar rätt in i väggen. Ja, det har jag i och för sig gjort många gånger också. Den där aqua som är kvar står där uppe och kikar. Gör han det? Ja, han stod i mitten och kikade. Vad roligt! Jag håller på att spara nu så vi kan uppgradera forgen igen här så vi får Emerald Forge. Emerald Forge. Behöver två till. Emerald Dirge. Dirge.
Fastän, vi måste ju få, hinna få upp Fortune och sen liksom fixa armor och grejer så att vi har någonting. Det är sant, jag fixar en armor när jag ändå kan. Vänta, gör det, gör det. Det här, jag gillar inte att de står bredvid varandra. Nej, man klickar jämt på fel bara. This is true. This is true. Så. Åh, vad seg den här diamantspånen. Men sandstone kan de väl inte spränga sönder med såna här... Oklart. Det är väl bara trä och wool de kan spränga sönder med den här grejen som har slängen. Alltså, jag vet inte hur det funkar här, men en gast kan ju skjuta sönder sandstone. Det är jag säker på. Men vad fan, jag för mig att vi har testat att kasta sånt på sandstone och det inte har... Vad var det? Jag kommer fasen inte ihåg. Ska vi testa? Ja, det jag funderade på det faktiskt. Jag testar. Nu så. Oj. Så. Det kan du lajura. Ska jag köpa. Så, nu har jag svärd och armor. Nu behöver vi uppgradera våran armor. Jag ska köpa en liten. Här är det en snubbe. Han har TNT på väg till oss. Inte bra, döda han. Han är på rosa. Döda han. Jag kan inte, han har kämpat svärd. Vi är rosa, svärd och... by the way. Ja, han är på dem som vi tog ut direkt i början. Ja. Han är på rosa ull. Men sluta att attackera oss när vi ska hålla på och leka. Ja. Idiots! Ja, jag kan inte gå härifrån. Men hur mycket är sängen inbyggd? Inte så mycket. Han kommer att döda mig, han kommer att döda mig. Ja, men jag står och håller här tills du kommer. Jag dog, jag blev av med mitt svärd och mina diamanter som jag precis plockade upp. Ja. Åh jävlar, oj. jag ramlade ner. Det gjorde inte han. Det gjorde inte han. Vek av till vänster. Varför gjorde jag det för? Ja, det var dumt. Och fantligt korkat. Står han fortfarande och kikar åt? Ja, jobbig jävel alltså. Sicken jobbig jäkel. Han har 4 HP. Jaha. Ska jag bygga in lite mer? Jag bygger in med lite mer trä här då. Pup, pup. Jag kan inte slå han! Jag kan inte... Nej, jag kan inte slå han! Jag, inte en träff fick jag till. Han gick upp i HP. Jag såg det. Han hade 7 sen där när han dödade mig. Är han på väg det till gick oss? Uppåt. Nej, han är nog kvar där borta. Men jag kunde inte slå han. Märkligt. Vilken jävla reach han hade. Vilken reach? Reach? Ska jag bygga in sängen med något annat än trä kanske? Ja. Vad? Vad du vill. Bara är någonting. Ska vi se? Men kan du åka ut då, ditt lilla aberkanabel? Aberkanabel. Enstone kanske? Dogen. Ja, vi tar lite enstone. Ja, det blir bra. Har vi fått några emeralder? 2 stycken. Okej, okay. Ja. Oj, det räckte inte längre. What? What? Jag vet inte om det här biggest base ever är ett bra... Ska du köpa järnarmor förresten? Det har jag gjort. Hopp, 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 hopp. Oj, vi behöver ha lite, lite fun. En heal pearl kan vi ta också. En heal pearl är alltid bra. Varför går jag alltid in i den där? Jag tycker mor! Ja, jag fortsätter att försöka samla diamanter då. Gör det! Så vi kan uppgradera svärdet och armor och så. The sword. Plockar du i Fortune? Jag kan plocka i Fortune. Ja, jag undrade om du gjorde det lite då. Ja. I do. Gött! Gött, gött. Ska vi se, sket vi att testa eller? Ja, fuck it. Vi skiter att testa. Ja, ifall det går sönder så vore det ju tråkigt. Ja, men det lär vi ju märka menar jag. Ja, oh ja, någon det lär vi ju komma och skjuta. Så vi lär ju märka det. Ja, absolut. Nu är det bara sen kvar. Åh, vad dumt. Ja. Ja. Fattigt korkat. Varför gör vi det här? Jag vet inte. Spela seriöst istället! Sluta nu. Jag plockar lite emeralder i mitten nu. Jaha! Lämnar du mig här ensammen? Ja, det har vi gjort hela tiden. Det har du gjort hela tiden, ja. Ja. It's true. Röda lever, men de har ingen säng. Nej. De är helt leverade. Vilka är det mer som är kvar? Gul. De har nog obsidian för de har ull på sin. Så gissningsvis har de obsidian. Förmodligen. Ska vi köpa obsidian? Det kan vi göra. Då tycker jag att vi tar och gör det faktiskt. Do it. Då skulle det kännas betydligt bättre.
Ja, men nu är han här igen, det lilla äcklet. Nej, varför det? Vart då? I där han var förut. Han är på ön jämte våran. Ska han ge fan i? Jag har 8 emeralder på mig här. Kom hit då, och lämna dem. Ja, jag håller koll på honom. Så ska jag köpa här och byta. Jag håller koll på honom. Ja, gör jättegärna det. Ja, ja, ja. Så, ja. Ja, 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 ja. Så fixar jag obsidian här. Jag tror att det här är enda gången vi kommer göra detta. Ja, det tror jag. Det här med bas. För det var inte... Jag tror det känns inte... Vad fan gör han? Han bygger ut. Han är osynlig. Är han? Nej, då, det är bara, fan är sängen det är bara jag som inte ser så långt. Jaha. Vad fan bygger han? Han bygger till grön nu. Ja, ja. Vad snett du hade byggt in sängen. Ja. Ja, när jag skulle hugga in till den så gick jag på sidan av den. Ja, det är sånt som händer. Ja, men det är ju alltså... Nischkot. Får jag säga det ju? Du. Ja. Ja. För eftersom då hugger, då måste de ju hugga massa extra block. Ja, det är bra. Ja, ja. Precis. Ja, så är det. Ja. Säg det. Är du klar? Ja. Fan vad han slår... Vänta, varför bygger de en rött? Är det rött som är här? Ja, det är. Aha! Jag kommer ner. Hopp. Pam! Pam! Så det, vi har 6 stycken emeralder nu då. Ja. Nice. Och jag plockade 8 i mitten. Så att det räckte. Ska vi köpa oss en armor eller någonting då? Ja, gör det. Do it. Du, hur hög bas tror du vi behöver? Högre. Upp till taket i alla fall. Oh my god. Skulle jag kunna tänka mig. Ja. Jag menar, annars kan de ju bara ända pearl på takkanten och ramla ner. It's true. Ja. It's true. Sickest space ever. Och sen har vi obsidian här inne. Och så borde vi ha silverfiskar. De ränner runt. Innanför muren. Det borde vi ha. Varför har vi inte det? Jag vet, för vi har ingen järn. Det är för att jag köper grejer för allt järn. Du handlar upp det hela tiden. Jajamän. Jag ska se om jag kan få tag på mer emeralds. Så jag också kan få... Fan vad han slåss där. Ser du chatten? Nej. Jo. Han dog. Eller jag menar han dödade. Han åker ut bara två. Oh. Nicht gut. Så jag också kan få diamantarmor. Så. I want it. You want salat. Ja, precis. Ska vi se. Jäklar, det är rejält byggt där. Är det det? Ja, det är det. Jag springer runt där i mitten. Och det blev dagens tummis. Man vet när man har gott om tid på sig. Ja, man kan stå still och ta ett screenshot. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för ett lite annorlunda Bed Wars avsnitt. Alltid lite trevligt. Det här var. Men visst var det, det var ganska myspys. Ja, tills de börjar attackera, då går det åt helvete. Ja, då är det inte så myspys längre. Nej. Nu köper jag dia armor här. Egentligen borde jag ha köpt en pilbåg. Ja, det hade ju varit gött och haft. Den här ska vi ha. Du vet, de kommer. Då kommer de vara så jäkla gearade när de kommer hem till oss. Ja, och så kommer de komma och så kommer de spränga och så kommer de inse att oh shit. Shit. Det är obsidian under. Ja, precis. Men du måste ha fått ihop några emeralder va? Ja. Jag har köpt diarmor också. Ja, precis. Och plus att det var 8 stycken emeralder för obsidian. Jag tror att de som vi fightades med när de gjorde det sickest base ever, de hade inte obsidian i sin undersin. Vi hoppade bara ner och sprängde. Nej. Ja, det har jag nog kommer nog ihåg det här, ja. Mm. Ja. Jag råkade köpa fel där. Jag råkade köpa It's a Trap istället för den här Maniac Miner. Jag wastade 2 dias där. Ja, det gör ingenting. Nej. Nu har vi den i alla fall. Ja. Nu jäklar slår vi fort. Den är så jäkla nice. Kan vi behöva? Den blir högre DPS då. Alltså frågan är vart de är. Tänk om de bara skiter i oss och sen kör de draktaktiken. Ja, vad tråkigt. Då har vi ingen nytta. Jag kan springa bort och titta vad de sysslar med. Gör det. Det är nästan så att jag vill att de ska komma och attackera lite nu. Ja, det är de gula och de röda har en standoff här. Aha, jag trodde de röda hade... Ja, det var den rödare som dödade förut.
Ja, det är en röd döda båda gula. Aha, jag trodde det var tvärtom att det var gula som tog ut röda laget. Sen tittade inte jag mer på... Aha. Ja, det var, jag hade ju hoppats att det var så, men de verkar ha någon liten fang ihop här. En liten thong. En liten thong ihop thong, har de. Thong, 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 thong. Ja, men det är skitbra. Låt dem ha en thong. Det, en thong. En riktigt bra thong. Thong är det. Ja. Det. Högsta delen du har där, den är lagom hög. Det är den, ja. Ja, det... Nej, han slog ut den igen, den röda. Ja, nej. Jo, det gjorde han. Herregud. Ja, samma snubbe. Shit. Jag vet inte om jag gillar dem där riktigt. Nej, jag tycker inte om. Jag tror inte det, faktiskt. Kom igen, GIF. Tack. Nu har jag 6 emeralder till här. Emeralds. Jag undrar hur högt de kommer att kunna... Så, 2 lager obsidian. Det skulle vi kunna ha. Shit, ja, de kommer aldrig komma igen. Vi kan ju få attackera hur mycket som helst. De kommer inte komma igen ändå. Nej. Med 2 lager, jag menar vi hinner ju spåna. Och sen 8 silverfiskar och typ 4 golems. Vad gör vi? Nu är de gul här! Är de? Nej, hände ingenting. Det funkade. Åh, så sjukt det här är. Åh, herregud. Ja. Jag hade han ingen för. Nej, då vet vi att det här funkar. Ja, vad nice. Och det här, han har en kämtad digga armor, ser jag. Ja. Han, jag tror att han fortfarande har någon beef här mot den röda. Jag vet inte, han står och bygger massa helt... random, men det är kanske för att jag inte ser den röda. Ja, där är den röda. Den röda är på ön med alla möjliga färger på, ser ut som en Rubiks kub. Ah. Jämtesvärdet. Och sen är den vita på diamantön innan där. Och ska han försöker väl komma dit och döda den. Åh, nu möter jag en gul här. Du har ju fan bara läderormor. Säg till han på skarpen. Ja, jag gjorde det. Bra. Dog han? Ja. Bra. Det var en bra skarp tillsägning. Han hade typ stensvärd och läderarmor. Han kastade en silverfisk på mig. Det här blir lite jobbigt för dem när de måste ta sig över. Alltså grejen är att om de landar... Är det du som kommer? Ja, bra. Ja. Om de landar här uppe så kommer de ramla ner och ta skada. Oh ja. Alltså om de ska hoppa ner här. Ja, absolut. Det gör de. Sen har vi lite silverfiskar och skit där nere. Ja, vi har ju ingen järn. Lugna ner dig. Ska jag bygga in här också? Nu kommer en gul här. Han har TNT. Kills it. Ja, jag kan ju försöka. Oh, jävlar vad han knockbackar mig. Nu dör jag. Nej, det gjorde jag inte. Han står och snikar där. Han typ laggade fast. Jaha, okej. Okay. Sen fick 7 diamanter av honom. Nice. Jag behöver en till så kan jag uppgradera fortune det sista steget så vi får massa järn. Jag köper en silverfisk här då. Ja, gör det du. Nu är en röd död. En silverfisk. Ja. Nice. Det är ju nice. Jag hoppas att det var rätt. Så att det var han som var så jobbig som gick i krasch. Ja, vi har 17 emeralder. Ja, jag vet. Så, Molten Forge. Nu du. Vilken udda taktik det här var. Jätteudda. Jag köper en silverfisk till då. Ja, gör det. Men nu borde det gå lite fortare i fortune då. Eller det går fortare i fortune, rättare sagt. Sen ska jag ta avsluta där uppe med lite mer block. Okej. Okay. Här har de kastat emeralder på vägen. Why? Jag undrar om vi ska... Det har de, ja. Ja, det... Ja, då är det bara att ta dem. 2 stycken här. Ja, jag tog dem. Du gjorde det, ja. Jag går ett varv här uppe. Gör det. För då kan vi köpa pilbågar och diamantsvärd också. No problem. Yes. Och enderpearls. Enderpearls. Ja. Det hade varit trevligt. Men de har fortfarande inte byggt någonting på sin bas. Så jag tror att de har obsidian under sin ull där. Förmodligen. Du skulle kunna köpa diamantpickaxe. Och sånt shits. Och sen... Ta ett screenshot. På vad? På mig. Den är så stor nu. Hej. Så, snyggt. Nice. Tog du bort UI nu? Jo, det är klart jag gör. Ja, du kan din shit. Nej, vad fan har silverfiskarna gjort? Dumma silverfiskar. Vad är det? Idioter. Ja, men vad fan. De har gått ner och lagt sig ett hål. Ja, och det går inte att ta bort. Nej.
Ja. Nu har vi 30 emeralder. Då vet vi det. Då köper vi inga fler silverfiskar. Jag måste ha 7 diamanter till. Tut tut. Hej hej. Hej hej. Jag vill uppgradera armorn sista steget. Ja. Ah. Men köp den där bra pilbågen och diamantsvärd, vet jag. Jajamän. Det är good shit. Jag är bara rädd för att jag ska ramla ner här uppe när jag håller på pillar. Nu kommer den gul i mitten. Han springer och bygger där. Hopp. Jag vet inte vad han sysslar med. Nej, det är båda guläder. Båda guläder. Jag tror de vill det. Vill de attackera oss, tror du? Ja, det vill de. They want so. They want so. They want so bad. They want so bad. Jag ska snabbt springa här och köpa diamantsvärd faktiskt. Hopp! Get him! Ska inte du då? Det kan jag då. Giff. Jag kommer ju ramla ner där uppifrån, det vet du. Ja, ja. Då kommer jag bli av med alla goda grejer. Ja. Ja, alla goda grejer. Alla goda grejer. Så. Jag ser att de bara försvinner, grejerna. Ja, var skulle de annars? Nu! Vad? Är röd borta. Nu är röd borta. Rage quittan och sysslan. Där är GG. Jag vet faktiskt inte. Så nu kan jag nog ta sista steget på armorn här. Yes. Så vi får protection, vad är det? 4 eller vad det? Där kommer han. Japp, yep, protection 4. Vi har inget järn. Jag träffar en jul. Men vi har 19 emeralder. Han tog en dia ut oss. Jaså? Han snodde en dia. Det ska han ge fan i. Skjut ner den. Ah, han står i diaspånen. Döda han. Med TNT håller han i. Ja. Oh, se att du fick alla sakerna nu. Jajamän. Vilken... Åh, herregud. Åh, herregud. Men ska du anfalla dem? Nej. Nej. Jag står ju här uppe och bygger. Nej, men vad mörkt det blir nu. Oj. Jag har byggt igen här. Ja, jag märkte det. Det har varit jättemörkt. Nu vet jag inte varför jag hämtade diamanter. Vi behöver inte ha några mer diamanter. Nej. Åh, där är en gul. Men som sagt, gear upp dig och anfall dem och ta ut dem. Ja, men jag har ju byggt så sjukt fint här nu. Ja, ja. Men det kan du väl göra, eller vill du att de ska anfalla? Nej, ja, jag kan anfalla, men då har vi ju ingen nytta med det här. Ja, nej. Nej, förvisso. Men du fick göra det i alla fall. Ja, the biggest base ever. Här har jag inte byggt någonting på sidan här, men chansen att de försökte ju anfalla lite och det gick inte så bra. Ja, de skulle i och för sig kunna kasta en enderpearl härifrån. Det har jag faktiskt inte tänkt på. Vart ifrån? Nej, från sidan, men det kommer de inte göra. Ska jag köpa en dia pickaxe eller? Ja, gör det. Nu kommer han här igen med TNT. Varför gör han det? Och hopp. Vart är han? Han är... Han står och skjuter... Hej då! Hej då! Jag står och skjuter på han här. Men jag tycker att du ska anfalla dem. Mm. Där borta är de gula. De har sin ull. Oj. Det är rakt över ifrån oss. Ja, jag ser dem. Ska vi anfalla dem då? Vad behöver vi då? Två enderpearls? Ja. Och en sax diamant kanske? Diamant pickaxe. Det har jag. Du har det? Ja. Ja, visst. En sax kan ju vara... Eller ska vi bara spränga skiten med en sån här... Ja, det funkar ju det med. Jag gör det. Det är ju nästan smidigare. Köper så. Ja, köp så. Jag köper så. Ska vi se. Så här mycket grejer har vi nog aldrig haft. Förmodligen aldrig. Kom, vi har haft här. Sjuka mängder järn, men det här är ju... Här har du en sån. Ett guldäpple. Och sen har du en sån. Jaha, jag har trappat inget guldäpple. Ja, I did. Det var en sån också, ja. Var det du som sköt? Ja. Aha. Guldäpple, ja. Vänta. Så, Jag springer upp och kollar så jag ser vart de är och vad de gör. Yes. Men det är typ bara den ena gula jag ser. Men pilbågen kan jag lämna här då. Den behöver jag inte med mig. Nej, jag kan ha råkat ta med mig pilbågen. Men... Det har du, ja. Men du har pickaxe och allt sånt. Yes. Ska vi se om jag ser dem. I don't see them.
Det gör de inte, nej. Jag vet inte vart de är. De kanske är på Vita och Enderpearl över till oss. Kanske. Eller jag så har faktiskt är ingen aning. Det. Jag har ingen aning om vart vi de är. Vi jollar nu då. Ska vi skjuta iväg den här grejen? Kanske. Fuck, ha! Vilken miss. Skjut närmare, än närmare. Så då var den öppen! Jaha. Vilka idioter. Vi måste... Döda vi måste... Vi måste hem! Jag hoppar ner nu. Kom fort! Nu. Kom. Lägg i dina saker i ändra. Jag gjorde det. I did. Men du, här är bror. Det är bara en gul kvar. Det var det, ja. Jajamän. Ska vi gå ut på jakt? Jag ser den inte. Inte jag heller. Jag ska ta med mig min pilbåge. Ja, jag ska ta med mig stuff and things här. Stuff and things. Där är han. Men lille vän, vad gör du? Vart är han? Här upp! Nej, fick fuck. Jaha, där är han. Kan jag få skjuta ut han? Ja, gör det. Nej, fuck. Jag missar han. Nu hoppar han ju på nej, mig. Nej. Skjut han. Jag ska skjuta ut han. Åh, jävlar, vad händer? Jag ska skjuta ut han. Aj, fuck. Nej, jag nådde inte. Helvete, du får döda han då. Shit. Ja, du får mitt tillstånd att döda han innan sängen går sönder om 3 minuter. Åh, ja, vad snällt. Varsågod. GG, gott folk! Det här var en jävla udda match faktiskt. Easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. Hack! Han skrev det. Ja. Och kolla på den jävla basen! Oh my god! Det var sick! Nej, jag blev knockbackad i slutet. Jag försökte ivrigt att skjuta ut honom i pilbågen. Jag vet inte varför jag försökte det faktiskt. Du vet, det är coolt. Det är för att det är coolt. Jag ville. Jag hade ju diamantsvärdet. Jag kunde ju slått han. Varför ja, gjorde han inte med diamantsvärdet? Jag ville skjuta ut han! Ja, det vill du. Det vill jag faktiskt. Gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera genom att klicka på de här små ikonerna längst upp här. Det här var en liten annorlunda taktik och en liten annorlunda video för att det är så tråkigt att bara göra samma sak hela tiden. Det är faktiskt sant. Ses vi imorgon i en helt ny video. Ja. Det gör vi. Ha det bra! Hej då!